Ja, men det var lätt trevligt över det här. Ja. Glad och pigg. Ja. Alltså, glad och ja, positiv för nästa i livet. Ja. Hälsning, kontakt. Hälsar villigt på testledaren. Testledaren tar hunden och går iväg och hon engagerar sig i testledaren om det vad vi ska göra. Åtminstone första biten. Hon drog hon lite grann, men hon är med det i alla fall. Likadant om hanteringen. Hon viftar på sansen där och inga som helst problem. Leklust, ja. Startar snabbt, leker aktivt. Griper riktigt fint också. Ser förvånad ut, tittar man på bruk så att de griper så. Mm. Vi ska ju egentligen inte jakten göra. Det är en myt. Han kampar med en golden retriever. Ja. Men det är inte så hårt bett alltså, utan men titta på formen så tar det ju. Dragkamp. Ja. Det var inte sådär jättemycket. Man har inte gjort det så mycket själv, utan Matte vill inte att de ska ta som fåglar. Nej. Men hon är med och hon tar det i lite grann, men det vill inte att hon drar emot någonting, utan hon håller det lite grann. Förföljandet däremot var kul. Ja, det tycker jag. Ja, starta snabbt. Hon är ju verkligen intensiv i springandet. Verkligen målinriktad, bromsar in och byter. Och det är besviken. Ja. Ja, hon griper med tidsfördröjning. Gör hon i bägge fall. Så det har jag. Och där så blir det lite tidsfördröjning. Aktiviteten sen. Har lekt och jagat, så ser man kan slappna av lite grann. Ja, i huvudsak lugn. Hon har inte helt lugn. Hon har lite aktivitetshöjning där. Hon borde beta lite grann i gräset. Avståndsleken sen. Där hon är för granten och agerar. Visar inga hotbeteenden. Och när du släpper henne, ja, hon står ju och väntar lite grann, men när du säger till att hon får springa så springer hon direkt bort till figuranten utan hjälp. Leklust har hon lite grann sådär, hon är ju med, men det är inte sådär att hon byter direkt i den, utan andra gången som hon kommer henne. Samarbetet, hon är aktiv i början, hon avbryter, tredje gången springer hon inte ner utan det kommer hon på. Överraskning och roligt så flyger upp. Där gör hon en kort flykt. Visar inga hotbeteende. Och sen när jag ska få henne komma fram så jag vet att du går fram först. Tycker hon ser säkert det som gör det. Sen när du sitter och pratar så kommer hon fram och hon kollar vad det var för någonting. Konstaterar snabbt att det var ingenting farligt och sen släpper hon det. Mm. Under de här passagerna så syns ingenting utan ja, hon har fullt upp med allting annat om hon ska hålla reda på det. Ljudkänsligheten också är likadant. Hon gör en kortflyt, kommer tillbaka något snabbare, går det till den och hon kommer kolla det. Och när hon har kollat av så släpper hon inget bakgrunde där. Spökena, har inte sett någonting på henne alls. Jag har varit väldigt snäll över det här. Kontroll, ja. Hon har ju kontroll på spöken, men hon har långa avbrott också. En gång så hon går och gör ifrån sig lite och hon inte riktigt drastar där och sen har hon lite grann också och tittar sig runt omkring. Det är som sagt för mycket att hålla koll på skolan. Rädsla? Nej, hon är inte så rädd. Hon uppehåller sig framför dig. Hon gör en avståndsreglering precis i slutet där. Tycker hon kommer lite för nära. Nyfikenheten? Ja då, hon är ju... Vi släpper henne, hon är ju direkt framme. Jag konstaterar att det var människa, det var ju roligt. Hon bjuder kontakt till dem själv. Ändå någorlunda balanserad. Alltså hon hoppar lite grann, men det är inte i det där vilda. Utan relativt balanserad, även om hon studsar några gånger. Leklust och gripande, det var likadant som det var innan här i början. Hon har inte förändrat testet här. Skott, ja.
Hon är ju inte skotträdd. Nej. Hon är inte skottberörd heller. Nej. Men hon har en förväntan på skotten. Jo, vi vet. Vi jobbar med det. Ja. Och ja, hon leker och så släpper hon det. Men hon återgår ju sen så småningom. Så hon har genomfört sitt MH. Hon har fått känna och ta status.